Thank you.
ut hela intressen. Ska starta sportklubb? Ja. Men fan, vi såg alla mycket fina grejer igår. Thank you.
riktigt läckert. Den är mumsig. Den är mumsig den. Det bör det vara för dig. Ja. Jag är alltid övertygad om att det är fiskar som äter roboten. Jag till och med upp och släckte belysningen natt. För att det skulle bli tyst. Det är inte gott att det börjar läcka då. Vad är det? Ja, det är det här som var i Taipan. Kommer inte ihåg det? Det var en sump och bubblor. Så får du lite grann till. Nej. Jag kan ta det i örat istället. Nej, tack. Vi kopplar över det. Vi har inte kommit upp i fångstnät nu. Det är 5 pesetas när det är lina. Med lina är 5 pesetas. Okej. Nej för fan, det är 5 pesetas. Ja, det skor. Nej då, det ska vara med skor. 50 000 har du sagt. Nej, jag har inte. Jo, du sa 50 000 pesetas, det hörde jag. Ja, men utan lina. Klockan är det vattentätt. Utan lina, vill du se med dig också, så spelar det ingen större roll. Nej, men vi tar klockan. Det är bra, det är den enda som håller på. Garanterar du att du inte kommer upp igen? Ja, okej, då får jag slå ett in på 50 000. Lägg linan om. 50 000 pesetas. Ja. Utan säkert så är det. Ja. Vänta. Det var 50 000. Det är klart? Ja! Det slaget är skönt! Okej! Bra! Ja, det var 5000! Det var mannen på vänster sida! Ja, bra! Ser du det här? Jag känner 2-5! Men jag kan hoppa en gång till för 2-5! Vad är det här, ja? Det var inga hajar! Det var skönt i vattnet. Ja, du är hjärt. Ja då. Nu tar vi ett nytt vad igen. Bra för jag en sak i alla fall. Att jag heter inte ärlig Persson på riktigt. Han kan känna sig blåst med de pengarna. Det är då. Prova det igen. Han kan känna sig blöst på de pengarna. Det här med 50 000 pesetas till Nisse alltså. Det ska bara kolla på en resa. Jag heter inte ärlig Persson på ingenting. De pengarna kan han känna sig blöst på de pengarna. Det är jag. Stämmer det du och Bengt som har vakten nu att den enda som är nykter ombord just nu är Robertson? Gillar detta? Ja. Jo, det måste vi nog tillstå. Det är ju jävla tur det. Men å andra sidan så... Moj, turistas. Så kommer det att ordna sig jättebra med Robertson. Han är tillförlitlig, eller hur? Han fick inte av kort, jag förstår varför. Så vidare. Ja, redan innan. Så vidare, han är inte... Tycker inte du det också? Nej, och så... Så Robertson, nu ska du få din lille dame här, du. Ska jag hålla till lite grann? Ja, det är bra, så jag styr lite, ja. Ja, det är bra. Ja, precis. Ja, inget problem, Robertson. Ja, det var fint. Kasten! Inte sitta där, Kasten! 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 Inte sitta där, Kasten! Det är Oli, lilla. Här går... Herr Gutta Perka. De är så dessa tappre sjömän. Dessa tappre sjömän har det i citronerna. Ja, det är icke klok. Herregud alltså. Ja, det är otroligt. Ja! Och dina pengar för fan. Kommer inte bli. Jag badar endast när man blir tvungen till det. Och det är bara så att surfar man så badar man. Ska man jaga citroner, kan man få citroner gratis, så badar man gärna. Speciellt om man vill rädda citronen till goda kamrater, så vill du ha den till gin. Gin och tonic? Jag tycker gin tonic, okej. Okay. Ja, varför en god sak? Räddningsexpeditionen fungerar ju bra. Utmärkt tycker jag. Tack vare Lilltrisse.
här dit? Egentligen inte va? De har bråkat med oss när vi över en månad stod. Att de tycker det är skräpigt här inne. Helt oförklarligt. Då tar de inte alls. Nej. Men titta efter det ser ut alltså. Jag vill visa dem på bild att det är rent och snyggt där inne. Och så här är det, det är den jävligaste kråkstegen jag någonsin har skådat i. Och nu har ni äntligen ansträngt er och lagt en hel dags arbete att skifta ut den värsta skiten. Nu börjar det likna någonting där inne. Men har ni nu lagt skiten, det vet jag inte, så blir det inte sant. Vi kan titta här nere på vänster sida, kan ni se lite. Tilltufsade ut allihopa, vi har inget vatten. Det tog slut för ett dygn sedan. Inte borstat tänderna, inte tvättat kläderna, inte duschat flera dagar. Ni hör hur surt bakgrunden så håller de på med full träning här nu med Grand Prix Monaco. Och massa båtar ligger här. Ska ni titta här omkring bara.
öppet glaset ju. Varför jag hålla glas? Fyra veckor har vi kommit till Monaco just in time. Vi är nu i Monaco. Lite mer känsla. Så ja, en mindre i maten. Nej, det gör vi inte. Skål! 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 Tack så mycket. Tackar. Alla har varit rätt duktiga, va? Jag tycker också. Tack, Karsten. Karsten har deltagit i den mer slitsamma delen av den här seglatsen. Han har nästan ensam skrubbat hela däcket. Ja, så där. Han blev till slut inkallad direkt in. Men när man gott ser super i det civila så är det väldigt lätt gjort att skrubba över ett däck. Det är inga problem. Det går hastigt. She's there watching for me.
If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'll go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just like before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. Ska du mönstra av, Bengt? Ja, för gott. För gott? Lust att jobba när det var 0 grader. Snö. Full storm i Öresund. Nu är det 30 här. 8 grader varmt. Jag har inte lust att jobba heller. Jag vet inte var det optimala ligger. Det är 16. Jag åker hemma och är optimala nu. Ja, vi har hört att det är 13 grader och regn hemma. Det är då man jobbar. Jag åker hem och jobbar. Oh, we'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy we will be beyond the sea, and never again I'll go sailing. No more sailing. So long sailing, sailing, no more sailing. Goodbye, farewell, my friend. No more sailing. So long sailing, no more sailing. Stilla med kameran, Lars. Stilla. Låt oss agera. Ring efter ryss.